Välkomna tillbaka till ett riktigt fullspäckat avsnitt. Så det var ju som att ha beställt sjösjuka på posten. Seglares våta dröm detta. Vi heter Cecilia och Leo och vi bor på vår segelbåt, Lyra. I augusti 2024 började vi segla från Öckerö med målet att spendera vintern i Medelhavet för att slippa den värsta kylan. Och nu är vi äntligen här. Så häng med i ett lite längre avsnitt än vanligt, fullspäckat med glädje. Men se till att hänga kvar till slutet, för då blir det rejäl fiskelycka. Summan av kardemumman var ju i alla fall att det blev jävligt slabbigt där bak av allt äckelpäckel. Nu kör vi! Morgon på er. Oj, morgonrösten är lite kvar. God morgon på er. Vi befinner oss faktiskt just nu på Ibiza. Så vi har tagit oss en liten bit sen vi lämnade er sist i Gibraltar. Helt fantastiskt att vara i Medelhavet. Vi har tagit ett par YouTube-fria dagar här och inte filmat någonting. Så idag är tanken att vi ska ta oss till Menorca. Det är 150 sjömil någonting tror jag. Så att det tar oss ungefär ett dygn, lite till kanske. Det ska vara riktigt fint väder och en halvvind på 13 knop ungefär. Så att det tror vi kommer gå väldigt fint. Det är verkligen också en sån himla god känsla att äntligen vara i Medelhavet. Det är faktiskt en jättestor skillnad från Atlantkusten och vägen hit. Framförallt temperaturen. Det är liksom 20-22 grader i vattnet. Och ja, en stor grej är ju faktiskt också det här med späckhuggarna. Att slippa oroa sig för dem. Vi kan ta den rutten som blir bäst för oss utan att behöva oroa sig att det ska komma ett monster från djupet och käka på vårt roder. Ska du hoppa? Åh, jag är så rädd, det blir nog kallt. Heja. Var det varmt? Ja, nu är det inte så kallt längre bara. Nej, så skönt.
Som jag sa så kommer vi nog att köra mot Menorca idag. Det ska bli superkul när det ska vara så bra förhållanden. Och anledningen då till att vi kör ändå på rätt bra är ju dels för att vi tycker att det är väldigt härligt att segla. Det gör oss inte så mycket. Men också för att vi ska försöka hinna till Pisa där Leos mormor bor. För att hinna träffa familj och släkt när hon fyller 95. Så att vi behöver vara i Pisa ett visst datum då. Så att då får man också passa på att köra på lite. Men vi njuter faktiskt också väldigt mycket under tiden. Nu fick jag lite dåligt samvete. Jag höll på att filma Leo där och så på båten bakom så var det då ett par som badade lite nakna. Men jag zoomade ju in på Leo för att jag har inget intresse av att filma dem. Men jag tror det såg ut som att jag liksom filmade dem när de var nakna. Det här är lite kul för oss också att vi får hissa storen idag. De senaste dagarna har haft så himla mycket vind att vi bara har seglat med vår Genoa och ofta en liksom revad Genoa. Senaste benet här till Ibiza så hade vi ganska stadigt 30-35 knop hela natten. Så att få ha lite champagnesegling här och vi går liksom rakt på mål just nu. Så att det är som en seglares våta dröm detta. Någonting mer vi inte har berättat är ju att vi lyckades faktiskt fånga en tonfisk för ett par dagar sedan. Så att nu hoppas vi att vi kan ha lite mer fiskelycka och fylla frisen med tonfisk. Den här seglingen går ju som en riktig dans så här långt. Oj, vad mörkt det blev.
Vi gör 7 till 7,5 knop rakt mot mål, halvvind på kanske 10-11 knop. Så att ja, det går hur fint som helst här. Men nu börjar det faktiskt bli lite kväll. Så att jag ska sätta på mig lite varmare kläder och fixa lite mat. När vi nattseglar brukar vi bädda i soffan i salongen. Det är för att det ska vara lätt att få kontakt med varandra om man behöver hjälp eller behöver gå ut på däck när det är mörkt. Och dessutom är det mysigt när man ska sova att kunna titta ut och se stjärnhimlen. Grönsaksgryta med ris. Bon appetit! Är det tonfisk? Det är lite svart i alla fall. Nej, det. Är det tonfisk? Ja. Jag kan inte glömma bort katamaranen som vi håller på att krocka med också. Ja, det var synd. Annars hade vi bara fallit av. Dålig timing nu. Mm. Nu verkar han välja lite. Man har bara storsegel ute? Nej. Konstigt. Ja, där nu ser jag. Var det bara en plastpåse?
Vill du ha något annat? Inget godis? Nej. Nattsegling har en alldeles egen magi. Det är bara du, båten och mörkret, omgivna av det oändliga havet. Stjärnorna känns nästan inom räckhåll. Och så händer det. Horisonten börjar skimra i en djup röd ton. Sakta, nästan omärkligt, växer ljuset fram. Solen stiger och resten av världen vaknar på nytt. Tröttheten försvinner och ersätts av ny energi. Det är en känsla som är svår att beskriva, men en påminnelse om varför vi är här. God morgon på er. Nu börjar solen sakta gå upp. Vi har haft en jättelugn natt. Vi fick köra motor i ungefär 2 timmar tror jag. Men i övrigt har vi kunnat segla, även om det har gått ganska så långsamt. Vi har 55 distans kvar. Vi guppar på i 4 knop just nu. Men det har kommit ett litet vrid här nu. Så att jag ska trimma lite här, så ska det nog gå lite fortare alldeles strax. Då har jag vaknat till lite grann igen efter en liten tupplur efter min soluppgångspass här. Leo har dragit upp kärran i 8 knop. Magiska förhållanden här på Lyra.
Nu har vi insett att vi förmodligen kommer vara kvar här i ett par dagar för att vinden vred. Det blev motvind ser det ut som hela vägen till Korsika och det har vi ju ingen större lust med. Så att vi blir nog kvar på Menorca ett par dagar. Så Leo har precis blåst upp suppen. Vi ska göra en kopp kaffe och sen tänkte vi oss ut och paddla lite. Det var en supertrevlig promenad där inne på stan. Och vi lyckades dessutom köpa några jättedyra tomater och lite sallad som började ta slut här eftersom vi inte har varit i land på över en vecka. Men nu har jag precis hissat upp Leo i masten för att vårat vindinstrument strular lite. Det verkar komma in fukt i kontakten eller någonting, så vi får se hur han reder ut det. Vi spenderade nästan en hel vecka i vår vik på Menorca för att vänta in nästa väderfönster att ta oss till Korsika. Men det gick ingen nöd på oss. Vi hade gott om mat och vatten och kunde bara njuta av omgivningarna och att få vila upp oss ordentligt inför nästa etapp. God morgon på er. Nu ska vi göra ordning lite frukost och sen sticka iväg mot Sardinien eller Korsika. Vi får se lite hur vädret beter sig.
en jättestor fisk på kroken här så vi försöker sakta ner så mycket det kan i 18. Still. Man får kämpa rätt bra här. Ja, bra. Du börjar också bli trött. Och nu blir det reklamfilm. Gud så spännande det blev så tidigt på seglingen. Oj. Vänta på radion bara. Tack. Ja, tonfisk. Det var faktiskt skitkul att få. Vi hade ju fått öva en gång innan en mycket mindre tonfisk. Så nu visste vi liksom precis vad vi skulle göra. Men ja, det blir ju jäkligt slabbigt av de där fiskarna. Så att när vi väl liksom hade fått ordning på allting så var det ju dags, man ska ju göra allting direkt. När det var dags för det så satt jag där bak ganska länge för att liksom filea och stycka upp den då. Och då gick det ganska mycket vågor. Så det var ju som att ha beställt sjösjuka på posten. Oj, en fågel. Men vänta. Det är inte vanligt. Ja, summan av kardemumman var ju i alla fall att det blev jäkligt slabbigt där bak av allt äckelpäckel från fisken som jag satt och gled runt i alla fall en halvtimme i ganska så höga vågor. Så att jag blev lite sjösjuk men lyckades svälja lite hårt och ta en dusch. Ja, nu mår jag mycket, mycket bättre. Drack en läsk så har det faktiskt gått över så det är väldigt skönt för vi har ändå 30 timmar kvar.
det glömde jag ju säga också. Vi är alltså på väg till Korsika eller Sardinien. Det beror lite på hur vinden vrider här. Vi har valt ett fönster med ganska så lite vind. Så med största sannolikhet så kommer vi behöva köra en hel del motor. Men fram tills nu i alla fall så har det gått superbra. Vi har kunnat göra 7, 8, ibland upp mot 9 knop. Självklart 9 knop när vi fångade tonfisken. Och för er som har missat det då är det alltså slutmålet är ju då, eller slutmål, men vi är alltså på väg till Pisa för att träffa Leos familj och framförallt hans mormor då som har fyllt 95. Så det ska bli väldigt mysigt, så det är därför vi tar den här vägen. Så, då är det en ny dag med nya möjligheter. Jag ska ta och diska upp lite här efter natten. Som var mycket bättre än vi hade förväntat oss. Vi kunde segla hela vägen kan man väl säga. Jag tror vi körde motor 1 timme när det regnade lite grann. Så dog vinden. Men annars har vi kunnat köra motor hela vägen så det är fantastiskt. Nu måste vi köra motor dock för nu har vinden dött. Det började spöregna. Helt vild ut. Vi som hade tänkt att vi skulle lägga till en liten sväng här på Sardinien och flyga drönaren för det ska vara jättefint här. Vi kör igenom som ett litet sund alldeles strax. Vi kommer inte se någonting för det är bara regn och dis. Så att vi kommer fortsätta istället hela vägen till Elba. Så vi har 160 distans kvar dit. Lite över ett dygn förmodligen. Så att jag tänker att vi ses på Elba helt enkelt. Så ja, ha det så bra så länge. Hej då! I nästa avsnitt av Sailing Lyra. Vi upptäcker vackra Elba och ni får se mig på hyfsat dåligt humör. Så jag ska erkänna här att jag inte är supertaggad just nu på den här resan. Men det ändras snabbt och vi fortsätter ha tur med fiskelyckan. Så glöm inte att följa oss så du inte missar fortsättningen. Tack för att du har tittat!